En som definitivt inte har några som helst förväntningar är Andreas. Är du vår nästa idol? Nej. Nej? Ja, snart får ni träffa killen som antagligen har Sveriges sämsta självförtroende. Hela väntsalen andas in. Du kan, finns det olika sätt att göra? Ja, alltså det kan ha olika betydelse. Det kan vara sarkastiskt bara. Och så kan det vara att man är glad bara, och hetsig. Så det kan man lär sig när man bor ett tag. Och andas man åt andra hållet får man något som kallas för den norrländska sucken. Du andas lite så här stötvis. Vad kommer det sig? För att jag är väldigt otroligt jättenervös. Oj. Vi börjar med att du berättar vad du heter, var du kommer ifrån och varför du söker till idol. Nej, alltså. Ja, snackar vi nervositet slår Andreas alla rekord. Hej, jag heter Andreas Larsson. Ja. Hej, jag heter Andreas Larsson. Jag kommer från Tvärån. Jag är 18 år. Bra, då är vi klara om du är nöjd. Lugn. Blundar vi. Så ett djupt andetag. Tänk nu inte på att juryn är ny, ganska tuff, är hungrig. Få bort alla sådana saker ur huvudet och så tar vi ett djupt andetag. Bättre? Nej. Det brukar inte funka. Nej, Andreas första idolupplevelse verkar inte vara någon hit. Okej. Då börjar det närma sig för min nya vän, Andreas. Vad är det nu då? Fortfarande nervöst. Men att det inte släpper. Varför gör du inte det? Nej. Ja, det gör det aldrig. Så är det jämnt för mig. Hur ska du tackla nervositeten då när du väl går igenom dörren där och så ser du de tre? Ingen aning. Ingen aning. Hej! Hej! Välkommen! Hej! Jag står på märket där. Hur är det? Hur där? Ja. Är laddad? Laddad? Laddad, ja, visst. Gud vad härligt. Vad heter du? Andreas. Fint namn. Hur gammal är du? 18. Okej. Vill du ha vatten? Jag ska dricka vatten. Här. Jag har vatten till det. Så. Oj. Har du sjungit länge eller? Rätt så länge. Rätt så länge. Är du vår nästa idol? Nej. Nej. Känner du att du är för jobbigt, så stressfullt eller? Ja, men jag kan ju inte ens prata. Jag går inte prata ens. Jag är ju för nervös. Vill du sjunga för oss? Ja. Ja, men det är shoot. Shoot. Kom igen. Vet du vad jag gör? Men låt han försöka. Jag tycker synd. Kom gärna lite längre fram och stå på idolmärket där. Det är svårt att börja bara. Hur börjar låten? I want to break free. I want to break free. Bra! I want to break free from your lies. You're so self-satisfied, I don't need you. I've got to break free. And God knows I want to break free. I've fallen in love. I've fallen in love for the first time. And this time I know it's for real.
I've fallen in love. God knows, God knows I've fallen in love. Det är bra. Men du sjunger ju bra. Ja, men bara ni började åt mig så gick det som... Alltså, vi kommer ju inte alltid kunna vara där och starta det, liksom. Det blir lite svårt. Nej, det blir jävligt dyrt också. Ja. Känns det bättre nu när du har sjungit? Mm. Alltså, så här är det ju. Ja. Du sjunger helt okej, det gör du, men du är alldeles för nervös. Så jag tror inte du klarar det på grund av din nervositet. Nej, jag vill. Tack för att du kom. Ja. Ja. Bra jobbat. Hej. Bra jobbat. Hej då. Gud, stackars, så nervös. Fan, jag vet precis hur det känns. Jag gick upp och ställde mig så här, i Rubeksaulan, ska vara med i mitt band. Jag bara... Nej. Jag är för nervös. Va? Skitbra röst, men de tror inte att jag klarar av det på grund av min nervositet. Nej, vad fan heter det? Nervos... Jag kommer inte på vad det heter ens. Men det sjukaste är han sjöng ju. Det var ju liksom, han hade tryck när han sjöng ut. Han sjöng säkert skitbra hemma i pojkrummet liksom med sina polare. Mm. Gav han inte han en grogg för? Det här måste ju bort, för du kan ju sjunga. Det säger de ju till dig. Det där är några av världens bästa låtskrivare. Mm. Och det handlar om att du är nervös. Mm. Jag är lite sur faktiskt. Jag tror jag ska gå in och ta ett snack med juryn. Gå och vila så länge. Ja. Ska jag vänta eller? Nej, bara gå och vila du, så återkommer jag om det är någonting. Ja, efter pausen blir det ett jävla drag. Alltså, är det du eller jag som bestämmer här? Vet ni vad? Nej, men vad fan, så kan du inte göra. Jävla, vad är det där? Och Andreas har nu återvänt till polarna för att försöka återberätta sitt möte med juryn. Skitbra röst, eller jag har bra röst, men de tror inte att jag klarar det på grund av min nervositet. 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 Men jag hade ju lämnat honom med ett löfte. Så faktiskt, jag tror jag ska gå in och ta ett snack med juryn. Om man är så modig, trots att man håller på att skita i byxorna av nervositet, kommer in och ställer sig här och sjunger för er och går härifrån utan en guldbiljett när man sjunger ganska bra, då undrar jag, hur tänker ni? Alltså, är det du eller jag som bestämmer här? Det är du. Ja, då är det ganska klart, eller? Så, det här är bara dra. Dra hem. Okej. Okay. Vet ni vad? Nej, men vad fan, så kan du inte göra. Hörru, jävla, vem var det som fick gå vidare? Hallå? Nej, men bara för att han... Hörru! Han som var för nervös nyss, gick han vidare bara då? Ja, men ja. Du, vet du sånt? Du tycker jag vill dela ut den till kamerakillen här också. Ska du vara med? Du är vakt, vill du vara med också? Så kan man inte dela ut det. Jag har snott den här av dem utanför och lyssnade på dig. Så börja inte skaka nu utan krama mig istället. Vi tar det med Peter senare. Jag tycker absolut att Peter Gide gjorde fel. Det är inte kognitiv behandling för honom och hans nervositet, utan det är snarare sätt att pressa honom in i en situation som han inte trivs i. Känns det nervöst? Nej. Bra! Rätt svar. Nu vi ses. Han fick till en biljett, så nu får han vara nervös i ett ännu större sammanhang. Underbart.